Nej. Jag säger att vi säger att det var bra även om det inte var bra. Alltså, var det alltså, inget bra? Jo, det var jättebra. Jo, det var jättebra. Nej, det är jättebra. Du fick... Okej, dagens situation är följande. Jag ska nu äta middag med några kollegor. Och sen hade jag tänkt att cykla, men jag vet inte om ni ser det. Det där är ganska mörka moln. Och de varnade för åska idag. Så att jag vet inte hur det blir med cykling sen. Så vi får se vad det här blir helt enkelt. Jag vet inte riktigt än. Alltså hur jag än gör så blir det alltid en super sen start på dagen. Likadant idag. Nu är klockan 9 och jag har filmat ett klipp. Bra där. Men nu blir det lite annat. Jag tänkte göra något roligt lite sen faktiskt. Lite sen. Jag tänkte göra något roligt snart. Här var ju behändigt och bra. Kommer den lilla pojken som står där borta. Då slipper jag göra någonting idag. Det är ju alltid trevligt. Vi tittar på klippen vi filmade nyss, men våran kamera... Här är kameramannen. Eller kvinnan. Ja, precis. Det var hennes första gång, så att vi säger att hon gjorde bra, även fast det inte var bra. Så att... Nu får du bjuda på något fint. Vad, vilken kamera snackar du med? For the people. Va? Det där var ganska nice. The background. I like it. Okej, bjud på något till folket nu så att jag har någonting att visa. Det här ser fantastiskt ut. Fan vad grymt. Kan du göra det en gång till, tror du? Ja. Bjud på lite nu. Hallå, vi vill ju se. Vart vill ni se då? De är lite sent på att svara. De svarar imorgon. Imorgon? Ja. Jag har inte tid för imorgon. Nej, men hitta på något då. Hitta på, jag ljuger. Du kan liksom... Sådär ja, precis. Ja, men alltså, det känns som att nu har vi det här. Det känns som att jag inte har det här. Ja, nu, vänta, en gång till. Det behövs nog en till. Där är jag. Nu funkar det! Nu I Sundsvall, då mekar vi som riktiga bönder. Ja, verktyg, det är bara för fjantigt. Så. Jag tar den där så bara kan du bara... Ja, precis. Så kan du visa alla liksom... Nu då? Ja, är du med? Ja, jag är med! På med hjälmen, hörru! Lyssna på pappa nu! Ja, men vi sätter så kuddar runt hela mig. Och sen din hjälm. Och så kuddar så runt nacken, då kan jag prova. Okej. Okay. Jag har inte vågat prova att droppa ner den.
Jag är Fred. Jag är Fred för den här kanten. Yes, sir. Vad här då? Men det där var väl inget nytt? Nej, jag kommer ju. Det kan jag gå. I alla fall, det där kan jag. Det kan jag. Nisse. Den här betongparken är ingenting för mig alltså. Nej. Ring kommunen. Okej, men nu måste jag åka hem för klockan är 22:30 och jag... Vi måste cykla till dragstaden och hämta bilen. Jag är trött. Nisse, säg hej då. Hej då allihopa. Hej då. Tack för ikväll. Erika, du måste säga hej då. Ja, hon sa hej då. Vi ses nästa vecka, samma tid, samma kanal. Betongparken Sundsvall. Okej, alltså. Och ja. Jag ber om ursäkt om dagens vlogg har varit lite smått förvirrande. Det har varit som sagt en sen start och sen så hände en massa grejer och då var det så roligt så då nästan glömde jag bort att filma. Sen så filmade jag lite grann och sen så vet jag inte vad det blev. Så att jag hoppas att jag fick upp någonting till er, om inte annat så förlåt. Fast alltså det var så roligt, det var därför jag ler, för att jag hade väldigt kul.